și trenul firă e grafen visar endergas funkun so dit da anje koordinator na ferden punkt der grafen her i axen koordinator na dem protar om so vi måste je koordinat den 0 för x och i för 1 2 3 Anje koordinaterna för de punkter där grafen skär x-axeln. Det betyder vi har x och 1 där. Men koordinaterna de vill ha så har vi 2 och 0. Och sen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då är det 6 och 0. Vilka är funktionens nollställe? Så ni måste skriva på det här sättet. X är lika med, x1 är lika med 2. Och x2 är lika med 6. Många elever skriver bara 2 och 6. Det är fel. Ni måste skriva x1, 2. X2 är lika med 6. Eller x är lika med 2. Och x är lika med 6. Det kan man säga också. Vilket x-värde ligger mitt emellan de båda nollställena. Så har vi 6. Det här är bäst att göra. 6 plus 2 dividerat med 2. Så har vi 8 dividerat med 2 är 4. Då har vi 2, 3, 4. Den här. Så vilket x-värde? Så har vi x är lika med 4. Och det här är vår symmetrilinje heter det. Vilken är funktionens symmetrilinje? Jo, x är lika med 4.